Ligger i soffan efter att ha kommit hem från jobb, haft workshop med lite ungdomar igår i Stockholm. Och är rätt tagen faktiskt. Och jag är hemma själv, det är därför jag kan bara lusa i soffan. Haha! Vet ni, jag måste bara få säga detta. Denna filmen får gå till alla oss vuxna. Jag tror det är viktigt att vi är modiga just nu. Ännu mera modiga. Vi måste fundera, vi föräldrar, hur vi odlar vårt eget mod. Eller vi som jobbar med barn och unga. Att bli modiga, att möta våra barns mod. De är på väg framåt. De ska dit. De ska skapa allt det där nya. De ska utforska världen. Lära sig saker. Och de ska gå sin väg, inte min. Det är inte mig de ska vara stolta. De ska göra sig själva stolta. Och det är klart att det är lätt att säga till sina barn att följ ditt hjärta, följ dina drömmar. Bara du i och för sig gör så här att vänta lite nu, du kan ju inte bara följa, du kan inte följa, du får ta det lite lugnt, du måste vara realistisk. Och så lägger vi locket på. Bara du tänker som jag så får du gärna följa dina drömmar. Nej, men ärligt talat vänner, det är så jäkla viktigt att vi lyssna och ta våra barn och unga på allvar. Det är en sån sjuk press som pågår idag när jag möter ungdomar om att göra rätt val på gymnasiet. Att de tror att hela livet hänger på gymnasievalet. Att de betygen, nationella prov, överallt. Press, mer läxa, mer prov, mer ordning och reda. Och så gungarna sönder. Men vi kör på. Det är som att ha en arbetsplats. Har ni tänkt på det? Vart på ett företag och så signalerar helt plötsligt arbetsstyrkan att hälften av alla anställda på hela företaget mår skit, mår piss, klarar inte att gå till jobbet. Men vi kör på, jajamän, här kör vi på, det har vi alltid gjort. Och så lyssnar vi inte och stannar vi inte upp. Utan vi vet vad som krävs. Tänk vad modiga vi måste vara. Tänk vad modiga vi måste vara nu vi är vuxna och ställa oss på våra barns sida och säga hur mår du. Och att det är det viktigaste av allt. Det finns rapporter som visar att hälften av ungdomar mellan 16 till 24 år upplever att de på något sätt känner sig psykiskt illamående och förstressade. Hälften. 25% klarar vi inte av att nå i gymnasiet. De hoppar av eller fixar inte det. Vi vet att dropouts, folk orkar inte med skolan, de hoppar av. Vill vara hellre vara hemma. Och det är inte bara skolans fel, förstår väl jag med. Men våra unga tillbringar sjukt mycket tid i skolan och i det systemet. Och så signalerar de allihopa. Vi orkar inte mer. Eller inte allihopa, men många. Igår hade jag en workshop med ungdomar från hela Sverige. När de skulle koka ner det till en enda mening. En enda mening vad det gällde att gå i högstadiet och stå inför alla val och gymnasiet. En enda mening. Då var det chilla. Hjälp oss att lugna ner oss. Ge oss ro. Det kan inte vi ge. Vi kan inte ge dem ro om vi själva är så upptrissade så vi håller på att skita ner oss. Vi är vuxna. Om vi famlar. Då är det inte lätt att säga till sina barn. Chilla. Och jag tror det är något vi behöver mer än någonsin just nu. När barn mår dåligt, när de hoppar av gymnasiet, så kostar det oss över 300 miljarder. I kostnader. Och det är inte det viktiga. Det är inte den stora kostnaden i pengar. Utan det är att människor släcks ner. Människor som ska ta över den här världen. Människor som ska bygga. Människor som ska skapa en helt annan värld än vad vi har sett. Det är de som är de viktiga. Om skolan börjar anse att sig själv som den viktigaste. Viktigare än till och med ungarna. Det är viktigare att bibehålla våra system. Viktigare att gå igång på den här kunskapskraven och måluppfyllelse. Om det är viktigare än ungarna. Ungarna inte pallar med mer. Då kan vi undra vad vi ska för världen framme. Ja, men de måste få jobb och vi behöver ju ha det, industri och liksom det är tillverkning. Det är ju en helt global marknad, det är ju tillväxt. Ja, vi kanske får byta idé då. Vi kanske måste börja fundera annorlunda. Vad är viktigt? Vad är viktigt om ett par hundra år på det här jordklotet? Om det finns kvar. Om vi människor kan odla kärlek eller om vi ska börja slå ihjäl varandra. För att vissa har det så jävla dåligt på den här jorden. Så de inte ens får vatten för dagen. Medan vissa inte vet om de ska ha vattnet. Vi kanske måste ändra idé. Och är det någon som kommer ändra den idén så är det inte jag. Det är inte jag. Det är inte mina barn. Det är nog mina barnbarn. Kanske barnbarns barn.
Och då blir det viktigt igen att vi tittar våra barn i ögonen och säger, hur mår du nu? Inte där fram, utan hur mår du nu? Det är då skolan som har hand om våra barn så länge, där barnen befinner sig, inte kan säga att vi håller inte på med fostran. Här handlar inte det, här jobbar inte vi med hälsa och psykisk ohälsa. Här jobbar vi med studier och kunskap och måluppfyllelse. Då kan inte vi säga så länge. Vi kan inte ha verksamhet om det nu visar sig att fler och fler mår dåligt för att de inte pallar. Då kan inte vi ha en sån verksamhet. Om jag hade haft ett företag där hälften av mina anställda hade sagt att jag orkar inte, så hade jag inte på något sätt sagt att det var fel på dem och kört på hårdare. Då hade jag stannat upp med min verksamhet och sagt, vad fan är det som vi, vad är det vi gör? Vad är det vi har gjort som funkat så bra men som verkar vara lite problematiskt nu, för fler och fler mår dåligt? Vad är det som inte funkar? Det hade jag satt mig ner. Och så har jag lyssnat på de anställda. Lyssnat. Jag fick över 100 kommentarer ifrån lärare för ett par dagar sedan. När jag frågade, vad skulle skolan gjort om man hade prioriterat, hårdprioriterat ungas hälsa? Det kom så mycket bra idéer. Så mycket, och alla talar mycket på samma sätt. Mindre stress, mindre grupper, bort med betyg, bort med nationella prov. Finns hur mycket idéer som helst. Och de till och med jobbar i det här företaget. Men de tas inte heller på allvar. Eller? Eller är vi så fega, vi vuxna, så vi bara också ställer oss i linje. Ja, ja, vi kör på. Jag är frustrerad. Och det är inte, jag är inte bitter. Jag har framtidstro. Men det är bara det att det är ju fakta. Det är ju fakta. Att unga, det är psykisk ohälsa, går längre och längre ner i åldrarna. Det kan vi inte blunda. Och vi kan inte skylla på att det ska föräldrarna ta hand om eller det ska skolan ta hand om. Vi är ju vuxna som får ta ett gemensamt samhälleligt ansvar och se över vad vi gör som är bra och inte är bra. Saker som har varit bra men som inte längre funkar. Det är märkligt. Nu säger inte jag så att, men jag säger det igen. Jag vill inte vara bitter mot skolan, för jag älskar pedagogerna, lärarna som vill inget annat än hellre än att vara bland våra barn. För att få dem att utvecklas, få dem att vara nyfikna. Det är inte dem det är fel på. Problemet är att vi får inte verka riktigt så, verkar det som. Skolan är viktig, men barnen är viktigare. Så snälla, jag ska be om en grej nu när jag lägger av. Jag kan inte ligga här och snacka längre som helst. Men jag ber en grej. Vi vuxna, vi föräldrar. Vi behöver vara modiga för att visa vår tro på våra barn och deras väg. Vi behöver ge dem lugn. Och sen vädjar jag till alla politiker, skolpolitiker. Låt oss bygga en ny vision, en ny idé. Låt oss våga det, inte snuttifiera med betyg i fyran eller om det ska vara mer prov hit och dit. Vi måste ju fråga igen, vad ska vi ha skiten till? Hur skapar vi den bästa plats för ungar att utvecklas, att vara nyfikna, att vilja leva? Inte sen, nu! Som vaknar på morgonen och känner ja! Det behöver vi. Hur skapar vi den plattformen? Eller har vi den? Tycker vi det? Vi borde sätta oss ner och prata om detta. Lite större. Låt oss bli de första i världen som tar itu med det här nu. Och börja fundera på, vi kanske skulle rita om kartan. Så vi inte tar rygg på länder som har bra resultat i undersökningar, men där ungarna tar livet av sig. Mår så jävla dåligt. Så de länderna som det går bäst för, där bor barnen sämst. Och de ska vi ta som förebilder. Nej, för fan. Lägg av. Nej, vi kan bättre. Det är bara det att vi måste vara lite modiga. Vi måste ställa oss på våra barns sida och säga, hej min vän, jag är din vän och jag kommer stå vid sidan om dig för din skull. Det behöver vi. Nu ska jag sova. Nu stänger jag av den här. God kväll.